Ja, ze zijn zandje, dan real nu. Maar ook tegen als ze zandje. Ja. We rijden naar het Trappasperkland hier. Maar als je dan kon visken, dan moet je het jetten. Dat is ook steeds een beetje kwetsbaar. Ja. Je was zandje. Als we weten dat kan dan. Je vindt dat kan dan. Den där lägen gång blir du kvitsar han, jo. Yes. Är du travna vi? Nej. Så jag har så inte suttit, men för att kanske det fjällde sig att han för vannmakten där. Ja, jag har valt att trycka som ABC-järn.